Välkomna! Färgstark. Konstig. Konstig design. Vart har du varit? Jag var bara på toa. Men du var ju borta i en och en halv timme nästan. Ja, men jag målade. Kolla här. Jag har målat massa här. Det här är mer, det är mer. Det är som en blandning av det förflutna och framtiden. Ja, framtiden. Samtidigt. Ja. Vänta! Jag känner någonting. Det är som en form som flyter. Det är ju ofärdigt. Ja. Jag känner också. Det är som en lerklump som måste formas. Här. Men, vad har vi här då? Uppvärmd, disciplinerad, gilla tights, dans. Bring the beat! Nice! Tja! Trött, långrandig, kaffenarkoman. Det är film. Alltså, vet ni? Igår så kom jag på världens mest awesome filmidé. Tänk er en lejonhanne och en lejonhona. Och så får de en lejonunge. Ja! Ja! Ett namn! Någonting på S, någonting på S! Jag vet! Simba! Ja! Så jävla grymt! Och så kommer den här låten bara Himalaya, Himalaya, ja, står på en klipp bara Vänta, stopp här nu! Den här filmen finns ju redan. Men har ni inte sett Lejonkungen? Va? Vänta. Menar du, är det en Hitchcock-film? Ingmar Bergman. Lejonkungen! Slår på saker och blåser ur grejer och du skriver ner det. Om det är musik. Fiskman fått, det är så gott. Tänker en stör med mycket smör. År på bål till mellanmål. Jättesmätta, mycket mätta. Nice. Vill en del. Vill mer och mycket mer. Musikal. Stopp!
Fyrkanter. Jobbar solo. Motiverad. Du är foto. Dramatiska, schizofreniska teater! Nej.